Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag ska bara bädda min säng. Nej, Tima. Oj. Nej, Tidig. Jag sover ju alltid med täcke och den här filten på. För jag är så himla frusen. Nej, bit inte hennes svans. Hallå. Det gör ju ont, Siri. Nej, hoppa inte på. Ni är så elaka mot varandra. Vad är det som rör sig? Katt! Jag har sovit så himla dåligt i natt. Jag är jättetrött. Men det enda jag kunde tänka på igår, det var min kopp med kaffe. Jag slängde ihop min lilla frukost i alla fall. Alltså jag vet inte vad klockan är. Jag vill inte gå upp för tidigt eftersom när klockan var typ 2 någonting. Så insåg jag att jag kanske inte ska gå upp klockan 8 om jag inte har sovit. Så jag satte mitt alarm på lite senare. Men klockan är 9:05 nu. Så det är ändå helt okej. Jag ska iväg en liten sväng och jag vill inte köra för sent. För att jag vill ha en bra parkering. Och då behöver man vara hemma vid 1 tiden ungefär. Sen så börjar folk komma hem från jobbet och sånt. Och då tar alla parkeringarna. Samma frukost som alltid. Knäckebröd med tomat. Jag behöver bara kolla igenom min almanacka också. Så att jag vet vad jag ska göra. Jag glömde bort att göra lite saker igår. För vi var iväg hela dagen. Så vi har inte varit hemma. Så jag måste vattna växterna idag. Jag tar alltid en sån här stor vattningsrunda på söndagar. Där vattnar alla växter. Ibland bottenvattnar jag dem. Och sen vissa av växterna vattnar jag oftare om de så här lite ledsen ut och sånt. Men annars är det på söndagar de får vatten. Under tiden som jag sminka mig så tänkte jag att jag faktiskt skulle svara på en dagens fråga och det var faktiskt jättelänge sedan jag gjorde det. Jag har, ja, glömt bort det. Alla andra vloggar som jag har gjort, det har ju varit ganska mycket fokuserat på hallen och ja, jag har bara glömt bort det helt enkelt. Och om ni vill ställa en fråga till dagens fråga så är det bara till att skriva dagens fråga. Och sen frågan nere i kommentarerna. Så kan jag svara på det i en annan vlogg. Dina 3 sminkfavoriter. Och den här tjatar jag alltid om. Jag har pratat om den här 100 gånger på min kanal. Men det här är verkligen min favoritbasprodukt. Och jag kan inte tänka mig att använda någonting annat. Luminous CC Cream. Det är den jag använder nu som ni ser. Och den är så bekväm på huden. Och den täcker bra. Och den håller bra. Den enda kritiken jag har till den här produkten, det är färgutbudet. Det är alldeles för få färger. Eller nyanser. Och jag hade önskat att de hade kunnat göra fler nyanser med olika undertoner. Som den här är alldeles för rosa för mig egentligen. Jag hade behövt en mer gul. För att jag är väldigt gul i min hud. Men det finns tyvärr inte. Och jag vet att där är ingen ordentlig mörk nyans. Så jag hoppas verkligen att Lumene väljer att ta tag i problemet med att det liksom inte finns tillräckligt många nyanser. Och utveckla fler nyanser. För det här är ju faktiskt en väldigt populär produkt också. Så det känns lite konstigt att man inte kanske satsar på det mer. Och jag applicerar alltid den med en sminkpensel. Och istället så går jag bara över med en sminksvamp. Och när jag använder denna så använder jag bara den som bas. Jag använder inte concealer eller sånt utan jag tycker att det här räcker. Och det är skönt för då blir sminkrutinen lite kortare och det går lite snabbare att fixa sig. Det är svårt att välja 3. Jag vet inte. Jag har ju redan pratat så mycket om de här produkterna som jag verkligen tycker om. Den här har jag också pratat om innan. Den här från Dior.
Vad konstigt jag sa det. Dior. Dior Backstage Glow Face Palette. Jag älskar den här. Jättedyr. Så jag önskade ju mig den här i, jag tror det var julklapp eller födelsedagspresent av Sebbe. För jag är lite för snål för att köpa en sån här till mig själv. Det blandas in så fint på huden. Och jag använder den här varenda gång jag sminkar mig. Jag tycker verkligen om den. Även fast den här bronzerfärgen är väldigt mörk, så går det ändå att jobba med. Jag tar lite produkt på borsten och sen är den väldigt lätt blandad, så det är lätt att blanda ut den. Även fast det kanske skulle bli lite mörkt på något ställe. Och alla nyanserna är ju skimriga. Sen så älskar jag highlightern också. Den enda jag inte, alltså precis använder, är ju den här paletten. Det är rouget. Jag tänker jag kan prova det idag. Men det är typ lite för mesigt för mig. Jag tycker om ett rouge som ger lite mer färg. Jag ska bara återfukta läpparna. Jag har precis borstat tänderna. För den sista är en läppprodukt. Och det är väldigt onödigt att borsta tänderna efter man har tagit på den. Jag tycker inte om läppprodukter så jättemycket. För när jag har smink på mig så vill jag ha på mig någonting som är bekvämt. Jag vill liksom inte behöva gå runt och oroa mig för att någonting liksom ska kladda eller rinna av. Eller jag vill inte behöva äta på ett speciellt sätt eller dricka på ett speciellt sätt för att saker inte ska försvinna. Och jag tycker heller inte om att behöva typ återapplicera saker. Jag återapplicerar aldrig min smink under en dag. Därför är den här produkten perfekt till mig. Från Clarin. Det här är då ett lipstain. Och jag har den i den röda varianten. Jag tror det är tre färger. En röd, en orange och en rosa. Om jag inte har helt fel. Och jag tycker om att bara lägga ut lite så här på läppen. Och sen sprida ut den. Och jag vill bara liksom få lite färg på mina läppar. Man kan ju lägga mer så att läpparna verkligen blir jätteröda. Men det är inte vad jag är ute efter, utan jag bara gör så här. Och sen den här färgen sitter ju liksom på hela dagen för att det är ett lipstain. Och så behöver man liksom inte bry sig om att återapplicera eller sånt. Det enda jag kanske gör under dagen är att jag lägger på lite mer läppar samt för att jag har torra läppar. Så ja, det är verkligen en mirakelprodukt. Jag tycker om den jättemycket. Åh gud, mitt hår känns jätterisigt. Jag har inte stylat mitt hår den här veckan. Så det ser lite förjävligt ut. Men jag har inte orkat och det har regnat typ varenda dag. Och går jag ut i regnet så blir mitt hår ändå bara jättelockigt. Jag tänker att vi kör en liten dagens outfit innan jag sticker lite snabbt. Allting jag har på mig kommer från H&M. Linnet, lila från H&M. Jacka från H&M förra året. Jeans från H&M. Sen så har jag mina såna här buffalo skor som är sjukt snygga och assköna. Älskar de här skorna. Skulle vilja ha ett par svarta också. Har jag ens sagt vad jag ska? Jag ska till IKEA. Vi har slut på värmeljus och stearinljus snart. Där är bara några få kvar. Så behöver vi köpa lite nya. Sen tänkte jag även vara smart att när jag ändå är iväg och kör så ska jag inom Lidl och veckohandla. Såna här ska jag ha. Jag har plockat på mig lite olika. Såna här också kanske. Jag tänker att nu när jag ändå är här ute på Väla så ska jag in på Rusta och ÖB också. Jag är äntligen hemma. Alltså jag var med om en jätteobehaglig sak på Lidl.
Alltså jag bara gick och handlade helt vanligt. Jag bara känner att jag typ, alltså började såhär svettas som en galning. Och sen bara, alltså mitt öga bara slutar fungera. Liksom jag kan inte se någonting på den här sidan. Det är liksom bara helt, bara att jag stod där och tänkte bara, nu får jag en fucking stroke inne på Lidl. Alltså jag trodde typ att jag skulle dö. Men jag fortsatte gå och handla och sånt här och sen så försvann det. Men alltså det var så jävla obehagligt. Och sen så, precis när jag skulle betala så hade jag fått över pengar. Men överföringen gick typ inte igenom eller hade inte hunnit gå igenom när jag skulle betala. Så då hade jag inte tillräckligt mycket pengar på kontot och så medges inte köpet och sådär aslång kö, ni vet, man blir så här skitstressad. Så ska jag logga in på min bank och kolla. Så funkar inte det, för där funkar inte internetet. Åh, så jävla jobbig situation. Hatar när det händer. Men jag är hemma nu i alla fall. Nu ska jag aldrig gå ut igen. Så det blir en del shopping faktiskt. På Lidl. Jag köpte såna här bullar. Kanelbullar. Det är kanelbullens dag idag när jag spelar in. Jag köpte faktiskt glass. Jag har varit sugen på den nu skitmånga dagar. Så jag hoppas den är god. Salted caramel. Vi har gurka, morötter, makaroner. Jag ska göra mac and cheese. Så jag köpte också mozzarella och cheddarost. Sen så köpte jag en förpackning med jasminris, en mjölk, två stycken i kaffe. Jag fick köpa två stycken såna här margarin, för jag vill egentligen ha, alltså, mjölkfritt margarin hårt. Men de hade inte det. Så jag fick köpa två flytande istället. Jag köpte tre såna här, eller fyra såna här yoghurtgrejer. Och jag tänkte egentligen att jag skulle äta en sån här i bilen på vägen hem. För att jag kände att jag inte ätit ganska länge. Så jag kände att jag började få lite sån här dipp. Så att jag behövde få i mig någonting. Jag köpte sex stycken konserverade svampar. Både lotion som jag älskar, men är slut så jag behövde en ny. Så jag köpte även en body butter. Vår rapsolja är slut så jag köpte en sån här stor. Knäckebröd och rostbröd. Lite snacks till helgen. Ja, choklad. Också snacks till helgen. Och sen så köpte jag lax. Det var allt. Jag ska göra en liten snabb lunch nu. Jag har inte hunnit meal preppa denna veckan. Så det får bli toast med svamp. Jag köpte inte jätte roliga saker på IKEA. Nu ramlar du ner, du. Just det, jag var ju på ÖB och Rusta. Samma. Rusta hittade ingenting. ÖB. Så hittade jag en sån här påfyllning till en penna jag använder. Jag var på jakt efter en skrivbok. Men jag kunde inte hitta någon. Men de hittade jag i alla fall. De kostar 49 kronor så... Det var faktiskt ganska billigt. Det är såna här som man kan, bläck som man kan sudda ut. IKEA. Såna här små varmljus köpte jag. Sen köpte jag en sån här stor förpackning. Jag tror 50 stycken i. Med stearinljus. Jag köpte två stycken såna här. Sen köpte jag två såna här stora doftljus. Sen köpte jag sex stycken såna här små som typ luktar vaniljglass. Eller vanlig glass, jag vet inte. Förra gången jag var på IKEA så letade jag efter de här... ljuslyktorna. Jag tycker de är jättefina. De kostar 3 kronor tror jag. Men de var slut förra gången jag var där. Men nu hittade jag. Så jag köpte 3 stycken. Och sen de sista ljusen jag köpte är såna här värmeljus. Fast de är lite större än de där andra. Så istället för 4 timmar så brinner de här i 9. De här doftljusen till exempel. De här ser lite tråkiga ut. Den enda klistermärket som är på är ju det här informationsklistermärket. Det jag har tänkt, det är att jag ska göra egna etiketter till de här. Så jag tänkte visa er hur jag gör det. För till exempel som på det här doftljuset så är det ju en liten etikett där. Och det ser lite roligare ut än om det bara är liksom glasflaskan och innehållet som på dessa. Så för att
göra själva designen på texten som jag ska ha. Jag kommer använda min dator och jag kommer använda Pinterest. Så jag kommer att starta, eller bara ha ett tomt dokument, och så tänker jag att jag ska ha en form. Där tänker jag liksom ska vara typ så här runt om. Jag ska ha en ram och den tänker jag ska vara svart. Så när jag på färgfyllning, så ingen fyllning. Ska göra den här lite mindre. Vi börjar så. Och så en liten textruta. Så tänker jag att vi skriver typ vanilla. Vi börjar med det. Pinsamt om jag stavar fel. Så vill jag ha någon så här. Jag har lite olika skriftsnitt. Vi tar den här. Så gör vi den lite större. Så. Och så ska den vara i mitten. Så jag en till textruta. Och lite så här. Du behöver inte makea så mycket sens. Om det är så han liksom står där. För det brukar man inte göra på doftljus. Så. Och så ska jag bara så här att den. Att de inte har någon sån här. Så att jag kan sätta den var jag vill. Dream. Så nu har vi ju. En väldigt. Simpel design. Så, nu har jag två stycken. Så nu har jag till de två stora. Så ska jag göra en till här. Candle. Min dator är jätteseg då. Så med den. Så kan du kopiera den. Gör en till. Och så skriver jag light. Så typ märket på den är Candlelight. Och sen i mitten. Så tänker jag att jag måste bara. Så den här inte flyttar sig. Och så tänker jag att det här får namnet på ljuset. Vanilla. Så får den vara. Jag vet inte, ska den vara i samma typsnitt kanske? Mina ben. Pinterest är inte det bästa programmet att arbeta i. När man gör sånt här. Nej. Gör lite punkter så bara för att det ska se lite roligare ut. Nu har jag gjort några stycken. Så jag tänker att vi skriver ut det här. Och jag kommer använda etikettpapper. Och det etikettpappret jag använder, det ser ut så här bara. Det funkar faktiskt jättebra. Det är liksom ett helt A4-ark. Så man kan själv klippa ut det man skriver ut. Nu ska jag klippa ut de här som jag skrivit ut. Och för att få helt raka kanter så använder jag en sån här. Den här var lite stor. Jag ska bara gå och klippa till denna lite så att den är mindre och passar på de stora. Då var vi färdiga med doftljusen. Och man kan ju göra den här designen på etiketterna så simpel man vill och så komplicerad man vill. Jag gjorde ju en väldigt, väldigt simpel design på de här. Men jag tycker att det ser lite roligare ut när man ställer ut dem. När det är en etikett på. Här har jag ju ett litet stash med ljus. Så jag ska lägga i de nya här.
Jag behöver tömma diskmaskinen. Vi hade jättemycket disk framme. Hela köket var fullt med disk i princip. Så Sebbe tömde och satte in en maskin i morse. Så nu ska jag tömma och sätta in en maskin till. Så att jag kan börja vattna mina växter. Nu är här ju lite bättre plats. Här är fortfarande smutsigt. Jag ska städa upp detta. Men först ska jag vattna mina växter. Och då kommer det komma jord överallt här ändå. Jag ska börja meal preppa lite. En av måltiden som vi ska ha den här veckan är den här TikTok ris, lax, sriracha, mayo, soja, grejen. Så jag ska förbereda laxen nu och tillaga den i ugnen och så lägga i matlådor så att vi har att ta. Och jag köpte ju den här hela laxsidan. Så jag tänker att jag ska försöka skära upp den i bra bitar och tillaga i den. Så jag saltar det här lite. Och lite sånt här. Så tar jag på lite. Oj. Det skulle vara lite men det blev jättemycket. Alltså det är så jävla svårt att hälla med den flaskan. Vi blandar runt lite. Det var olivolja i alla fall. Då tar jag citron. Så lägger jag på skivorna. Fitt hål. Jag tappade kameran i laxen. Jag lyckades få rent kameran. Jag tappade den rakt i laxen. Så jävla äckligt. Så nu har jag suttit med diskmedel och skrubbat och försökt att inte förstöra kameran när jag tvättade den. Jag köpte ju den här stora förpackningen olja. Så jag ska hälla över det till de här, för jag brukar ha dem i glasflaskorna. Så jag ska även hälla över olivoljan i den där olivoljeboken. Nu ska vi faktiskt ta och göra kvällsmaten och vi ska göra mac and cheese så att vi har makaroner, sen så har vi mozzarella, cheddar och mjölk. De köpte jag ju idag, de småljusen. Så jag satte dem här på sänggavlen. Det blir ganska fint. Vi har ju jättekallt och särskilt inne i sovrummet märks det ju väldigt mycket när man ska sova. Vi brukar stänga den dörren där och så brukar vi tända massa ljus så blir det lite varmare här inne.
Jag ska byta kläder. Vi ska gå ut och gå och runda. Ja, på vår dagliga promenad. Åh, det kommer vara jättekallt. Vi behöver inte gå så långt. Båda mysorna är här. Hej, säger mysen. Kommer och bygg. Ja, det är hon. Du får klappa Siri sen. Det är ganska bra att filma allesammans. Jag ser ingenting. Så himla kallt och ruggigt ute. Jag kände att jag skulle haft både vinterjacka och mössa på mig. Jag hoppas att det är fint väder imorgon, för jag skulle vilja gå en promenad vid havet när jag vaknat. Så jag håller verkligen tummarna på att det inte regnar imorgon. Imorgon så ska jag inte vlogga, för jag ligger lite efter på redigeringsfronten. Så jag behöver ta tag i det. Men det jag försöker göra nu, de dagarna som jag inte vloggar, så uppdaterar jag på min story på Instagram istället. Så om ni vill följa mig annars, som inte är i mina vloggar, så får ni jättegärna följa mig på Instagram. Vi har faktiskt bytt plats i sängen. Innan så sov jag på den här sidan. Men nu har jag bytt till den. Jag trivs bättre på den sidan. Men det är mycket mindre plats på den här sidan. För Selma ligger alltid på den här kudden i mitten. Och så lutar hon sig väldigt mycket hitåt. Och så slutar det med att jag ligger på den här lilla biten. Men jag ska krypa ner i sängen nu. Kolla på Orange is the New Black. Som vanligt. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa. Hejdå.